Casper Jeinbrink lämnar som programledare i Bingolotto, plötsliga förändringen. Casper Jeinbrinks sommar som programledare för Bingolotto tar en plötslig vändning. Casper Jeinbrink, 54, har haft ett hektiskt sommarschema som programledare för Bingolotto. Tillsammans med kollegan Agneta Sjödin, 57, har han programlett de direktsända kvällarna från Askims camping utanför Göteborg. Nu kommer TV4 med nya besked om hans roll som programledare. Casper Jeinbrinks framtid som programledare i Bingolotto. Årets sommarupplaga av Bingolotto har kommit att bli något av ett allsångsprogram. Detta efter att flera artister gästat programmet och bjudit upp till sång. Programmet har gästats av artister som Tommy Nilsson och bandet Medina. Enligt tidningen Hänt är det många av programmets tittare som önskat att en viss programledare också ska sjunga. Eftersom Casper Jeinbrink själv är artist i bandet Arvingarna har många hoppats på att bandet ska uppträda. Nu får tittarna sin önskan bäst då Arvingarna kommer till säsongsavslutningen den 18 augusti för att bjuda på några av sina folkkära låtar. Något som nu väcker frågor, kommer Casper Jeinbrink kunna agera både programledare och artist? Arvingarnas gästspel i finalen. Bingolottos sommarkvällar är ett koncept som funnits sedan 2021. Både Casper och Agneta har lett sommarupplagan av programmet sedan start, som i vanliga fall programleds av Lotta Engberg, 61, och Daniel Norberg, 34. I ett meddelande till Hänt reder nu TV4 ut frågetecknet kring Caspers roll som programledare i säsongsavslutningen. Casper är programledare som vanligt och sjunger under deras musiknummer, skriver Bingolottos pressansvarige Nadja Deland i ett meddelande till tidningen Hänt. Tittarna kan alltså vara lugna och njuta av Caspers musik tillsammans med Arvingarna i säsongavslutningen den 18 augusti. Efter avslutningen drar vanliga Bingolotto återigen igång.